Mikke, 4-1 over start. Det går på skinner nå. Ja, det har gjort det nå. Men det er hårt jobb. Om man får selvtillit så blir man bättre. Og det håper jeg at vi fortsetter nå. Redan på torsdag. Ny formasjon mot Sarpsborg for uke siden. Den fortsatte i dag. Og i dag slo du full blomst. De to på topp. Ja, virkelig. John Rade, fan var den bra da. Så bara hoppas att de inte blir för John blir för käpphög nu utan att han håller sig ner på jorden så men han visar ju klass och visar hur bra han kan vara. Men det såg ut som du var spiss här. Till tider du var fram på många gånger dagen du fick en inte in. Nej, det blir väl mest fasta situationer och corner och blir lite klabb och bab. Det är såna mål jag brukar göra när det bara studsar hit och dit och men idag så satt den inte, men det spelar ingen roll när vi gör fyra mål. Jag får göra när det står 0-0 eller något och avgöra matchen istället. Med det vi har gjort de tre sista kampen tror du att de andra lagen börjar bli lite sån bekymrade? Jag vet inte det som sagt, vi får bara ta med oss prestationerna och försöka vinna så får vi se vad vi hamnar till slut. Det är det vi har kommit överens om och jag tror det är det som är bäst för oss. Jag tror inte man ska börja tänka att vi ligger några 12 poäng bak Molde. Det är mycket men och några poäng bak Tromsö också så vi ska försöka göra allt vi kan för att ta medalj först och främst så får vi se om det räcker.